Sådär. Då har en aktiens värde som fördubblas på 3,5 år. Hur stor är den genomsnittliga procentuella värdeökningen per år? Och då tittar vi på en fördubbling då. Hur stor förändringsfaktor är det? Och en fördubbling. Motsvaras av förändringsfaktor. Som är 2. Och så sen så tittar jag på den årliga genomsnittliga förändringsfaktorn. Kallar jag den som x. Så jag antar årlig förändringsfaktor. Är x och då får jag x, den årliga genomsnittliga förändringsfaktorn upphöjt till 3,5 ska vara lika med den totala förändringsfaktorn som är 2. Och så ska jag lösa det här. Jag tar och raderar allt som står här så att det blir lite lättare att se. Jag trycker Options. Jag väljer kalk F4. Och så sen väljer jag Solve N här. Och så skriver jag x upphöjt till 3,5. Trycker pil höger för att komma ner. Shift, punkt för att få lika med. Och så skriver jag 2. Och då får jag exit. Så får jag det till 1,219. Så x är ungefär detsamma som 1,219. Och så gör jag om den här förändringsfaktorn till en procentuell ökning. Så 1,219 är detsamma som 121,9%. Och sen 121,9 minus 100. Det är detsamma som 21,9%. Sådär. Så svar. Det motsvarar 10% på 21,9%. Sådär.